Charles, och välkomna till en ny video. Idag ska vi köra lite mer Let's Play Defer, och idag kommer vi göra det lite speciellt, om man ska säga. Eller inte speciellt, men det blir lite nytt i den här videon. Vi kommer faktiskt köra i första person, så allt vi gör kommer se ut så här, från första persons perspektivet. Från hans ögon då, om man ska säga. Vi brukar alltid köra så här, och när vi kör bilar och allting. Men nu kommer vi köra liksom så här. Det blir lite mer realistiskt, och ja, det ska bli kul att testa. Vi har inte gjort det här på väldigt, väldigt länge. Så ja, det är dags. Vi har några nya larm också. Jag vet att körningen är väldigt mycket svårare när man kör så här. Men i alla fall, jag vill bara tacka för all support på senaste videon. Det är verkligen många som skrev namn till hunden också, eller namnförslag då, till hunden, polishunden. Så det är verkligen nice. Vi ska se vad vi väljer för namn. Vi kommer nog vänta några avsnitt när vi kör polishund igen, men vi kommer garanterat köra det igen. Så, men stort tack för all support. Glöm inte att skriva en kommentar på den här videon, lämna like, jag läser igenom alla kommentarer, eller jag försöker läsa igenom alla kommentarer. Kan hända att jag missar några, men ja, jag läser igenom de flesta i alla fall. Där körde vi på en stoppskylt. Ja. All right, vi har första larmet för dagen. Det är ett larm som har gått i en bostad. Vi kanske inte ska köra sirener, vi kör endast blåljus. Och så rullar vi dit. Vi får åka lite diskret, för vi vill inte att de ska höra att vi kommer ifall det är ett inbrott. Jäkla svårt det var att se om det var någon i uppförsbacken där. Kan vara så att det är tomt på platsen, eller så är det någon som håller på att bryta sig in just nu. Det är i alla fall ett larm som har gått. Vi släcker blåljusen sista biten också, så att det inte ska synas på något sätt. Jag tror det är en bostad där, visst, jag kör blåljusen här. Så någonting. Okej, så vi ska kolla igenom området för suspicious activity. Och där har vi en bil som drar från platsen. Jag kallar på en till bil som kommer att hjälpa oss med den. För det verkar bli en jakt här. Fan, jag kan inte kolla så mycket vänster just nu. All right, vi har biljakt på ett fordon som körde ifrån platsen. Vi ska se om han vill stanna. Han vinglar väldigt mycket. All right, så troligtvis har han brutit sig in där och stuckit precis när vi kom nu. Så vi har en biljakt på en äldre bil här. Oh, vad han kör. Och vi är liksom mitt i stan också. Vi ska se spikmattor inne i stan. Ni vet hur det här funkar, så det ser jättebra. Vi har en till polis på väg i alla fall. Jäklar vad han körde alltså. Vi får ta det lugnt här inne i stan. Det är folk på trottoarkanten överallt. Oh, han är på kinesisk bil där ju. Vi ska se om vi kan trycka in annanstans. Oh, kollegan rev hela lyktstolpen där, hur fan. Ser ut som kollegan gör en prejning här, ska vi se. Där har vi pit maneuver. Snyggt, men det höll på att gå riktigt illa. Se om vi kan göra en. Oh, jävlar, hela bilen lyfter från marken typ. Vi ska se hur vi gör här. Oh, där smällar in i någon civil. Och en till här borta. Där var det ingen ny i alla fall, då vet du hur det är. Nej, vi måste få stoppa den här nu. Oh, jäklar, vi blev påkörda bakifrån av kollegan. Okej, här kommer han. Stanna där. Är det stopp nu, eller? Vi sänder han. Oh, jäklar, hur kan han gå ut här? Frågan är, jag kanske ska backa min bil. Så att han kommer ut där. Stäng av sirenen också. Så vi drar runt min bil lite. All right, de fick ut han där. Vi kan dra ner vapnet igen. All right, kollegorna, ta med han då. Och vi rullar vidare. Gött, ska vi se. Blåljusen av, bilen är lite paj. Men ja, jag skulle säga att det där löste rätt bra ändå. Ingen kom till skada i alla fall, så vi fick stoppa han och ingen dog. Så det är bra. All right, vi har larm om en trafikolycka. Mitt inne i stan, precis i närheten av den biljakten som vi var på alldeles nyss. Så det kan vara därför det small. Det small ju, han körde ju för sig in igen tidigare där, ja. Fast frågan är, nej, de står och slår varandra där, hallå. Stanna där. Stanna. All right, vi kallar på en till enhet här. Stanna där. Kan vi knuffa ner honom på något sätt, eller? Fan, stanna där nu. Stå still. Lägg ner. Hallå. Hörru. Där har du den. Varför funkar den inte? Där, sätt han. Vänta, drog han andra med ett fordon? Upp med en helikopter. Jag tror att den andra drog med ett fordon.
Okej, de här stod och slugvandrade efter trafikolyckan. Och en drog iväg i ett fordon någonstans. Och den andra har vi här. Vi har en helikopter uppe och en till kollega som jagar efter han. Jag ska försöka komma efter det så snabbt som möjligt. Vi får kalla på en kollega som tar hand om den här snubben. Vi måste i alla fall efter den bilen. Vi har en kollega som är på väg och löser olyckan här. Och han som vi har belagt med handfängsel där. Får hoppas att han inte springer under tiden. Vi har en pågående biljakt i alla fall. Vi ser hur vi tar oss dit. Jag menar riktigt varför de stod och slog varandra. De måste ha blivit lack på varandra efter olyckan då. Skylt på varandra och grejer, vet du fan. Men en drog i alla fall. Jag vet inte vilket fordon han fick tag i. Han tog något fordon och stack sen. I alla fall en helikopter uppe, så det borde inte... Vi borde inte kunna tappa han. Det var i alla fall en kollega som tog hand om han som var på plats där. Och olyckan och det. Verkar inte så någon av dem kom till skada under själva olyckan i alla fall. Men i alla fall, jag har lite planer. Det här kanske redan har kommit upp på kanalen. Men jag har lite planer på att börja släppa lite klipp från gamla livestreams. Från när jag körde 5M och lite RP och sånt. För det finns en del goa delar ur de streamsen som jag hade velat visa för lite fler folk. För alla har inte sett dem. Det var ett år sedan jag streamade dem liksom. Så det kan hända att vi släpper lite gamla livestreams. Eller lite gamla klipp från livestreams. Där jag klipper ut de bästa stunderna från streamsen och sånt. Så det kan hända att det kommer upp. Då blir det så här, grej från ett år tillbaks. Men det var jäkligt roliga grejer. Vi kör lite 5MRP, höll i en server. Och vi hade jäkligt kul många gånger. Vi hade bankrån, presidenteskort. Och så hade vi någon... vi jagade bankrånare ute i skogen och grejer. Och ja, det var jäkligt mycket folk då. För som inte vet vad 5M och RP och sånt är. Alltså ni kan se det som detta fast online. Alla är online-spelare liksom. Så man kan prata med dem allting. Och ja, jag spelade det mycket förr. Och det kommer nog komma en del klipp på det på kanalen. Nu börjar vi i alla fall närma oss bilakten här. Vi är uppe i 160, ser på hastighetsmätaren här. Vänta, han snott en polisbil. Hur gick det till? Han har på riktigt snott en polisbil. Nej, my bad. Han har snott en sportbil där. In med spikmattor. Uff, där small det. Kollegan krockade in i en civil. Vi har spikmattor i alla fall. De la sig perfekt. Vi kör runt dem så att inte vi behöver paja våra däck. Han fortsätter dock köra. Var det inte effektiv? Effektiv. Det var ju fan dead on. Ja, vi kallar på en till nu. Nu börjar vi komma in i stan här igen så det kan bli svårt. Där har vi några spikmattor. De måste ju bara sätta. De måste ju bara satt. Där tog det stopp. Kliv ur bilen. Stanna där nu. Det räcker, kompis. Right, det är mycket sirener och grejer. Vi ska väl lägga med handfängsel i alla fall. Nice, vi fick båda två som stod och slog varandra där. Kan vi börja med att stänga av våra sirener kanske? Vi ber kollegan söka igenom han så länge. Som han har något olagligt på sig. Jag vet inte riktigt varför han drog där. Han stod och slog igen, sure, men ändå liksom. Okej, han hade Mariana på sig en handgranat. Jävla tror jag att vi fick tag på han. Vi kommer kalla en transport till han. Oj. Här kör de lite hur som helst. I alla fall, kollegan kommer ta med han in. Innehav allting och flytt från polisen och smitit från olycka och det ena och det andra. Och vi rullar vidare, så gött har vi det. Vi bara åker när det tråkiga kommer. Ja, det är ganska ofta vi får ta hand om det också faktiskt. Vi har ett fordon med osäkert... hur ska vi förklara det här? Osäkert... de fraktar saker på ett osäkert sätt. Alltså det är typ så här. De kanske har massa grejer i bakluckan och så är bakluckan öppen typ. Så vi ska åka och kolla på det. Eller om det är en lastbil eller någonting som har för mycket vikt eller någonting. Någonting är det. Det är osäker frakt i alla fall. De fraktar saker på ett osäkert sätt helt enkelt i trafiken. Så vi ska åka och kolla på det. Nice att vi har en liten del larm. De här larmen har faktiskt aldrig kört innan. Så det ska bli kul att testa. Det finns väldigt många också av de här larmen. Det är ett helt pack då som jag laddar ner med typ, jag vet inte, 15 stycken kanske va. Så det är nice. Vi kör lite blåljus fram här. Oj. Okej, det var andra hållet där. Vi ska se, en SUV ska det vara tydligen. Nu har jag verkligen ingen aning vart han tog vägen.
Nu blir det lite söka av här och kolla. Där var en svart SUV, va? Den råkar utanför cirkeln. Nej, den är den svart eller är den brun, den SUV:n? Oj, oj. Nej, det är inte den. Okej, där vi har fått syn på den igen. Den var grön. Det är lite svårare att se alltså allting nu när man kör i första person. Svart SUV. Ja, vi får åka runt lite och kolla området här. Vänta, där kanske han var. Varför kör han runt i ett bostadsområde? Det kanske är någon som ska flytta eller någonting. Där har vi en svart SUV. Den var silver typ. All right, vi har en till polis, även om de söker efter samma snubbe eller om de bara åker runt och kollar läget lite. Ja, vi har en riktigt seg lastbil framför oss. Nej, nu ska han... Okej, okay, ännu mer höger. Vi har fått en ny position. All right, nu får vi gasa på lite så att vi kommer i kappan. Oj, oj. Är det en svart SUV? Eller är den brun? Ja, den ser ju brun ut. Där har vi en... Där var den. Där var den. Jag såg till och med att de hade någonting... Ja, de kör runt med, jag vet inte vad det är, ett kylskåp eller vad är det som hänger där bak? Ja, det där ser inte bra ut någonstans alltså. Jag tror det är ett kylskåp de kör runt med där bak. Ser väldigt, väldigt skumt ut. Vi slår stopp på den här bilen i alla fall. Okej, det är en vending, nej det är vinskåp de kör. Alltså, kolla på detta. Vi kan börja med att snacka med dem. Kolla vad de sysslar med här. Vi kan ta ner den där och se hur vi så. Vi kan snacka med han utanför, för här har vi en meny som faktiskt funkar. Jag får ingenting. Jag känner en doft av alkohol också. Vi ska kolla hans körkort. Kolla om det stämmer. George Thomas. Vi ska kolla i datorn, för vi har inte alla scripts. Vi kan inte bara kolla via radion, utan vi måste... Vi måste in och skriva där och hålla på. Ah, okej. Okay. License is suspended. Okej, indraget körkort och vi kände en doft av alkohol. Vi ska göra ett alkoholtestband. Vi börjar så med lite standardgrejer, körkort och sånt. Körkortet var indraget. Troligtvis han påverkar någonting också. Vi ska kolla det. Ja, ganska högt över gränsen och kör runt med ett vinskåp i bilen utan baklucka. Väldigt intressant hur han har tänkt här. Han kommer få följa mig in helt enkelt. Svårare än så är det inte. Och sen så får vi se hur vi gör här. Bergen får ta hand om hela vinskåpet och allting. Han kommer vi ta med in i alla fall. Rattfylleri och... Och det ena och det andra. Rattfylleri, kört på indraget körkort och kört med... Ja, grejer som bara hänger ut genom bakluckan. Ja, nu söker vi igenom personen då. Första gången jag gör det i första person. Han hade pistol på sig. Okej, ja, den här snubben åker in helt enkelt. Vi ska se, ska vi ha en transport till han kanske? Vi ska kolla om han utger några tecken på droger också. Vi ska kolla hans ögon eller någonting. Sen ska jag typ följa den här med ögonen. Och så ska vi se om det är negativt på allt. Vi kallar på en transport till han. Och så ska vi snacka med passageraren också. Jag vet lite hur tanken var här. Vi kan ta hennes legitimation också. Kolla vem hon är. Hon kan ju för sig bara få gå från platsen, för hon har ingenting med det här att göra. Nej, hallå, du får inte gå in i den bilen. Jag tror det var hon som öppnade dörren. Nej, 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 hallå. Hallå, hallå. Hallå. Nej, hon skiter i. Okej, hon drog med bilen nu. Jag sa att hon fick lämna platsen, men inte med fordonet. Verkar vara en biljakt här. Jag tror hon fattade att hon inte fick köra den, och så drog hon då. Spela inte dum nu. Åh, oh, jävlar, där kör hon in i väggen också. Nej, nu. Ut ur bilen. Ut ur bilen. Nej, vi är så här. Ut. Så... Jag kunde inte ropa på henne, vi måste stänga sirenerna. Så, jag kunde inte ropa på henne tydligen, så vi fick. Så, stå still där nu. Nej, spela inte dumma, alltså, du åker med in. Du fattar att jag inte ville att du skulle dra iväg med bilen. Ta med henne också då. Lägg vänner med handfängsel där.
Sen så rammar hon väggen där du pushar på folk också. Söker igenom henne, kolla så att han inte har något olags på sig. Han hade ju pistol på sig, vi ska söka igenom bilen också. Okej, han hade Mariana på sig. PCP, det var också någon sån här droggrej. Ja, transport till henne. Har jag en katt nu eller? Det här med bilen får vi se hur vi löser. En transport kommer till henne i alla fall. Om du kan flytta lite på dig så att jag kan söka av bilen. Flytt! Jag vet, det var en kollega som kommer att plocka med henne. Vi ska i alla fall söka igenom bilen. Search vehicle. Kolla så att det inte finns ännu mer grejer i bilen. Ja, okej, ja. Ska vi se hur vi löser detta då. Jag kallar på en stor bergare. För vi ska ha med hela vinskåpet och allting. Jag vet inte vad vi gör av det egentligen alltså. Vi kanske ska ställa vår bil bakom här så att vi inte... Så någonting. Alright, här har vi bergen. Vi får se hur han löser där. Okej, han tog hela grejen. Det går bra så där eller? Ja, men ska den verkligen hänga där bak då? Ja, jag vet inte. Det där är hans ansvar i alla fall. Han får ta över det där. Alright, vi löste det. 2 stycken gripna. De hade ju massa skit på sig. Han körde ju påverkad och utan körkort. Eller har indraget körkort och allting. Så ja, vi är färdiga där i alla fall. Okej, okay, vi har en bankrån. På natten också. Innan det blir dag tills vi är framme typ. Alright, det är en bra bit dit. Det är gisslansituation. Bankrån, gisslansituation, ja. Vi ska åka dit i alla fall. Alright, nu är vi snart framme här. Vi ska se, det är tydligen pågående gisslansituation, bankrån, ja. Första gången jag kör detta larmet i alla fall. Vi har kört andra bankrån-larm, men detta är unikt. Detta är nytt i alla fall. Alright, vi ska se lite nya avspärrningar här. Verkar som insatsstyrkan är på plats. Vi ska se hur vi kör. Där kommer vi inte in då. Hur ser det ut bakåt? Ja. Vi kör väl in här då. Så att vi kommer fram. Jag tänker att vi ska ha förstärkningsvapen. Okej, insatsstyrkan håller... håller koll på läget här. Frågan är vi ställer oss här någonstans. Det regnar på bra. Frågan är om vi ska ha på oss förstärkningsväst och lite tyngre utrustning. Tror vi alltså. Jag kör lite tredje person så vi får se vad vi tar på oss. Vi kommer ta på oss en förstärkningsplatta. Som är lite tyngre. Så ska vi även ha tyngre vapen för det är liksom rån de är beväpnade där inne. Får se om det blir att vi stormar eller om vi ska förhandla med dem, det vet jag inte än. Så där nu är vi redo för rån helt enkelt. Vi ställer bilen här och så går vi fram och pratar med commanding officer, jag tror det var så det hette. Insatsstyrkan håller alla dörrar här. Alright, vi ska prata med kvinnan här. Alright, här har vi alla alternativ. Vi ska prata med henne. Vad har vi här? We'll have the full background. Okej. Okay. Vi ska kolla hur många gisslor där. Okej, okay, så de är tungt beväpnade där inne i alla fall. Det är någonting som är klart. Vi ska se om de har sagt någonting. Ni fänger mig i texten nu då. Okej, så första bilen som rullade hit fick skott mot deras bil. Sen har de inte liksom sagt någonting. Vi ska kolla om det finns kamera inne. Okej. Ja, vi får börja med att stänga av larmet. Okej, så det kommer ett gäng att kolla på det. Men ska vi bara storma då eller? Ja, vi kör på det. Det är inte så noga alltså. Det är inga riktiga människor som är på spel. Jag minns vi förhandlade ju en gång under ett bankrån tidigare. Så när vi ser det så får ni gå tillbaka några avsnitt när vi gjorde det. Denna gången är jag taggad på att storma dem i alla fall. Frågan är om... Okej, nu small det här inne som satan. Visa händerna.
Åh, oh, en kommer ut. Nej. Stanna där. Nu är det dags att agera, kollegor. Min förhandling var kanske inte on point. Släpp den. Det var tur att vi tog förstärkningsvapen här, alltså. Ah! Okej, okay, vi har flertal beväpnare här inne. Släpp den. Okej, vi sköt han i ansiktet. Det var inte så snällt. All right, vi går in med insatsstyrkan. Släpp den. Jag hade typ efter ladda om min. Jag gör en snabb omladdning här. Jag tar hand om hennes vapen. Är det någon som tar den tjejen där, eller? Släpp den. Släpp den. All right, sitt still där nu. Jag blänger inte de här handfängslen. Jag tänker att kollegorna kan ta det. Jäklar vad det är. Nu smyger vi lite mer, all right. Frågan är om jag ska ha pistolen. Nej, vi tar MP5-man. All right, vi smyger lite där. Vi ser, verkar som insatsstyrkan tar den undre våningen. De får lösa gripandet. Ser vi någon över här, eller? Jag tycker det är svårt att kontrollera gubben i första person. Alltså, det är inte så här. Det är ingen riktigt god känsla i första person. Det är inget till vänster där, eller? All right. Tar vi det lugnt här nu i kontoren. Man måste gå in snabbt, liksom. Man kan inte stå och pika i dörren, utan man får gå in och bara kicka upp den. Clear. All right, vi ska ner i valvet och kolla hur det ser ut där. All right, nu går vi ner mot valvet här. Jag menar, det kan vara fler här nere som sitter och väntar på oss. Här är ett äckligt hörn, alltså. All right, det är clear där. Kom vi in i valvet på något sätt? Jag tror inte vi kommer in i valvet något sätt. Jag vet, vi har kommit in där tidigare. Oj! Okej, då kom vi upp här. Men då är väl banken clear, eller? Jag tror vi har rensat hela banken. Vi ska se hur... vad kollegorna säger på utsidan. Och där stod han med. Just det, där har vi inte kollat. Nej, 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 nej. Öppna den. Här ligger någon skjuten, det verkar som kollegorna. Nej, det är ju gisslan ju. Stå still där. Det var inte bra. Alla gisslor dog. Sätt den ner. Okej, kollegorna har fått hand om han också. Jag tog vapnet där i alla fall. Här sprang någon ut och blev skjuten också. All right, det där gick ju så där kan man ju säga. Alla gisslor dog, alla rånare dog också typ. Ja. Det gick så där. Det var kul att få testa på ett nytt bankrån i alla fall. Det första gången jag kör det här larmet, så det var kul. Ja, vi rullar vidare på patrull i alla fall. Och ska vi se vad vi får för mer larm. Vi kommer att köra några larm till innan videon är slut. Okej, vi larmar om pågående slagsmål. Okej, vi har blåljusspån i alla fall. All right, det är två stycken som står slår varandra. Ingen aning om anledningen är eller om någon är beväpnad eller någonting. Utan det är någon som har ringt in och sagt att det är två stycken som slår varandra. Stänger av sirenerna så att vi kanske kan ta dem på bar gärning. Vi ser, vi verkar vara inne på någon nattklubb här eller någonting. Är det på baksidan eller? Ja, det är nog bra om vi tar fram batongen på en gång. Var de här som stod och slog varandra? Hallå? Stanna där. Hallå, lyssnar ni, eller? Tryckte upp han mot väggen. Okej, det ska vara de här två. Lägg den ner. Jag skickar ner den i backen här nu. De verkar ju inte fatta grejen. Stanna. Nu fick vi ytterligare ett larm om ett bråk. Okej, vi har den här i alla fall. Vi kallar på en kollega som kommer att ta hand om de här. För vi fick ett nytt larm. Jag har ingen aning om vad det var som hände här. De slog inte på varandra när jag kom eller vad. Det kanske var falsk larm eller något. Ja, vi fick stopp på dem som det var tänkt att vi skulle få stopp på helt enkelt. Vi rullar vidare. Det ska till och med ett större bråk via en nattklubb bredvid. Jag har ingen aning. Det här kanske hänger ihop med varandra. Båda två. All right. Vi går in och kollar hur det ligger till här inne. Nej, vi kommer ju inte in här ju. Vi får ta bak den. Vi får ta bak den. Ska se. Där är någon som springer. Där står två stycken också. Kan vi få en till enhet till platsen?
Stanna där. Stanna där. Där är någon som tar en bil också. Stanna bilen. Stanna bilen. Jäklar, skev han var på att köra. Kliv i bilen. Tror den här personen var involverad. Vi har kollegor som går och kollar de andra, eller? Nej, kollegor som tar han. All right, då går jag och kollar de andra. Du ska stanna där också. Ligger någon där på backen? Okej, vi har en person som ligger skadad här. Vi behöver en ambulans till han. Och så behöver vi få stoppa den här snubben som gick från platsen. Vi skickar ner han i backen. Ligg still. Jävlar. Så ser jag hur det gick för kollegan här borta med den andra. Ambulans är på plats i alla fall. Jag ska kolla till den personen. Jag vet inte, det var jävligt rörigt där. Även om de här bråken var liksom... ja, samma bråk. Eller ja, jag vet inte. Vi fick larm om två olika bråk. Typ in på varandra. Hallå. Han vägrar ge sig. Ja, vi gör helt enkelt så att kollegan får ta hand om där. Det verkar inte gå och gripa han. Ambulansen håller på att hjälpa han. Jag skickar ner i backen här. Han ska med in helt enkelt. Eller om ambulanspersonal tar med han in. Jag fattar ingenting alltså. Du vet, vi hinner ju knappt komma till platsen i den här grejen. Men nu, kollade ambulansen ens till den här? Smalde där borta nu. Ja, en till ambulans då, för det var ingen som hjälpte den här stubben. Så att det inte smalla borta. Nej, kollegan håller han där. Så ni får kolla snubben här inne. Jag menar, det var något bråk. Vi såg ju ingenting hända, utan det var ju bara folk som försökte springa från platsen. Så de får hjälpa han, men vi är typ färdiga på platsen. Alltså det finns inte så mycket mer vi kan göra. Vi kan backa ut vår bil lite. Ja, vi fick inte se något av bråken. Vi fick stanna några folk i alla fall som försökte springa därifrån. Ambulansen hjälper till det här. Vi rullar väl vidare då, antar jag. Okej, vi har larm av en suspicious activity nära en bankomat. Vad är det som händer? Okej, här är vi pågående slagsmål. Jäklar vad de slår på varandra, hallå. Ja, det får bli elpistolen. Varför har inte jag någon? Nej, vi får gå in och avbryta här. Nej, vad händer? Vad händer? Så, lugna ner dig. Ligg still där nu. Fan, jag hade ingen batong med mig. Standard alltså. I alla fall e-pistolen redan. Stanna där. Kör inte på dem här nu. De ligger där. Jag har ingen aning vad som händer här alltså. Fan, det är mycket kaos nu. Alltså, jag fattar ingenting. Det är bråk överallt. Vi behöver ambulans hit, i alla fall. Ett gäng skadade personer. Vilket jävla bilarm. Vänta här. Nu gick ett bilarm precis här uppe. Larmet går ju på den här bilen. Annars precis snott bilen. Åh, herre jäklar. Åh, en kollega får komma och kolla till den där i alla fall. Vi ser om vi kan få stopp på bilen där bilarmet går. Han bara drar. Han har nyss snott bilen och bara drar. Stanna där. Okej, han drar från oss nu också. Åh, det var nära att han körde på de två där. Åh, rätt in i tegelväggen. Kliv i bilen nu. Jag vet inte om den här snubben är beväpnad eller någonting. Ut. Han har verkligen fastnat. Nej, kommer han runt där nu? Men han kommer väl inte ut där? Han kommer väl inte ut där borta, eller? Vänta, han kanske... Vad gör du? Hallå? Ja, vi bränner efter. Jag tror inte han kommer ut på den här sidan heller. Nej. Nej, han kommer inte ens ut här. Så. Ut ur bilen. Ut. Så, en ordentlig dos med elpistolen. Nu lugnar ner det alltså. Upp med händerna. Jäkla mycket kaos det har varit nu på sistone alltså. Det har hänt så jäkla mycket. Först ser vi ett jävla slagsmål mitt framför ögonen. Sen ser det någon som snor en bil i närheten. Ja, herregud alltså. Jag vet inte vad jag ska säga alltså. Vi griper han i alla fall för bilstöld. Ganska uppenbart. Bilarmet gick, han kom körandes. Försökte köra ifrån oss och grejer och... Kolla vem bilen står på och sånt. Ska vi se, vi kan börja med att söka igenom han. Han är screwdriver, lockpick. Ja, han har till och med grejer på sig för att ha försökt ta sig in i bilen. Så, och den verkar vara ganska kvaddad. Jag tycker synd om ägaren, alltså någon har bara snott bilen och bara kört in den i väggen och allt på. Han kommer vi ta med in i alla fall. Vi har satt försäkringsbolaget för att komma och kolla till bilen. Den personen som äger den får ringa dem sen och snacka med dem om vad som hänt.
Men ja, medan vi väntar på vad heter det, kollegan som kommer att plocka upp han och även försäkringsbolaget. Jag tänker att vi tar och avrundar videon här. Vi har testat på första person lite. Ni får gärna skriva en kommentar vad ni tycker om första person. Jag tycker det är rätt gött. Då fick vi inte jätteroliga alarm. Det var lite nya alarm. Några var roliga, men det var några som var helt kaos. Det var helt kaos nu på slutet med när det var folk som slog band på. Men ja, vi kommer ta och avrunda videon här. Jag hoppas ni gillar den. Vi hörs i nästa video. Då vet jag inte riktigt vad vi kör. Vi kommer då köra vanligt på att rulla eller någonting. Glöm inte att skriva en kommentar, lämna like, så hörs vi i nästa video. Så hejdå.